Hej hej och välkomna till Bed Wars Rush version 2 är det som du tittar på denna härliga härliga tisdag den 26 mars är det idag. Jag har haft lite bekymmer faktiskt att komma in på Bed Wars idag. Det stod att servrarna låg nere, alltså maintain-servrarna. Vad heter det? De där... det där gick inte. Då bygger vi här istället. De där servrarna som ska ta emot mig och föra mig till rätt ställe. Så låg nere stod det. Men det löste sig till slut. Jag sökte lite på webben och ja, allt är bra. Det här är alltså ett nytt game mode till. Det tredje och sista game modet som finns begränsat, under en begränsad tid. Om ni minns så körde jag tidigare i år... vad heter det? 40 vs 40 Castle. För andra gången i mitt liv. I fjol så körde jag faktiskt det här... Ja, jag körde 40 vs 40 Castle då också. Men sen körde jag också någonting som hette Ultimate. Och det finns tre game modes på Hypixel som de varierar mellan. Och det här är det tredje och sista alltså. Det här heter alltså Rush. Riktigt nice. Ha! Död. Det där var snyggt. Nu ska jag ta och köpa mig en rustning innan någon kommer och är kaxig. Så och så. Nej, en guld till. Snyft. Så och så. Nu har jag grejer. Egentligen så är det alltså som ni säkert såg att sängen är färdigt inbyggd några lager. Men jag vill fylla på min. Jag tänkte säga att det finns broar över, men det fanns det inte. Tur var väl det, för min del. Då hade jag fått påhälsning direkt. Nu ska jag däremot bygga mig en bro. Vi bygger från land till land, sjöng Lasse Berghagen. Oj, fel. Just det. Känner mig ganska så stark redan nu. Här och nu. Så att ja, det här... Ajajaj, gud. Jag blev... Aha, han var där. Pio uta. Det här har jag faktiskt kört tidigare. Dock inte på YouTube. Bort med äcklig minisha. Nej, vad dumt. Ja, jag ska prata lite. Medan vi sätter igång nästa bana. Ja, jag har kört det här tidigare. Men det här är första gången som jag spelar in det. Så att folk vet. Lilly Napken har vi med oss. Kan man också heta tydligen. What level? 17 tror jag. Bestämt att jag är. Både ålder och level. Lil Napken är 118. Oh, skriver vi. För att vi är sociala människor här. Ja, just det. Ja, men att, ja. Sängen är som färdigt inbyggd i det här game-modet och några lager i alla fall. Men om man får också Fortune borde vara fullt uppgraderad direkt från början. Men armor och vad heter det? Heal pool, trap och svärd, sharpness är inte uppgraderade. Men allt annat är. Och det enda då som lämnar utanför där så är ju alltså, vad heter det? Fortune. Forge. Som är uppgraderade. Och sängen som är lite inbyggd. Just det. Nu ska vi se om vi kan få lite, lite bättre. Jag tror att jag ska kanske... Jag ska se på rolighet. För att det är kul. Yes. Haste 1 har vi också. Det är också uppgraderat. Så jag ska gå iväg direkt. En emerald vill vi gärna lägga av oss. Väntas nu, det fanns väl. Hallå? Här, rotating item.
Place a pop-up defense. Being tested in order to collect feedback. Jaha. Ja, vet inte vad det där är. Har vi någon granne? Nej, ingen granne. Åh. Eller jo, vi har en granne, men hen var inte på väg hit. Vilket jag tackar hjärtligt för. Nu ska vi testa att köpa den där grejen. Se vad den gör. Pop-up tower. Ah, just det. Ah, snyft! Vet inte riktigt till vilken nytta jag byggde det där nu, men vill ju testa, lära sig. Ja, just det. Man kan bara ha ett sånt där. Tydligen. Just det. Då vet vi det. Vit. Har endera tappat sin säng eller så kom det aldrig någon vit. Jag vet inte riktigt. Men, och likadant är det med gul. Grå har haft säng och en grå, det vill säga den enda grå som lever. Nu skulle jag behöva mera block för att kunna hämta diamanter. Diamanter är för alltid och alltid. Sjöng Charlie Bassey på 1970-talet faktiskt. Bort och bort. Oj, oj. Puff, puff. Block. Fixa mitt headset. Och just det, sängen försvinner om 12 minuter. 12 och en halv minut. Stress. De här matcherna blir allt så kortare än riktiga, inom situationstecken, riktiga bedvårdsmatcher. Ja, och alla spawners borde vara uppgraderade till fullt direkt, tror jag, bestämt, i det här game-modet. Så att, så är det med det. Så. Så och så. Haha! En till och så kan vi köpa... Ha! Nu ska vi köpa diamantarmor. Yay! Typ enda gången som jag har diamantarmor. Ja. Ja. Och just det, glas utanpå det. Starka grejer. Måste peta bort. Känner för att göra en attack på gröna. Vad gör gröna? Är gröna och hälsa på gula? Yes, det är de. Eller han, lillpanken. Aj, aj. Slår mina fötter. Ja, hoppas att ni har en alldeles, alldeles fantastisk tisdag. Idag, som idag, som idag. Vi tar sharpness. Så ska vi ta och köpa oss en TNT. En dynamit. Och mera block. Så ska jag testa en sån taktik. Det är sällan jag ger mig ut på styva linan. Men ibland måste man bjuda på lite sånt också. Och då känner jag att idag är en sån dag. Dock var ju problemet det att jag måste ju... komma ner först och peta bort en glas för att kunna fortsätta min färd. Och kunna spränga. Nu ska vi se. Jag ska bygga upp mig några block. Så. Närmare bestämt. Jag känner mig som kungen över världen nästan. Nu ska vi se hur det här går. Jag är enda förutom Pink som har säng. Det är roligt. Kanske kan jag vinna. Här är Rickeboy. Mannen med alldeles för stort självförtroende. Ja, kanske det. Nu ska jag vara lite hemlig. Ingen är hemma. Jag vill inte fejla. Så därför bygger jag ända över. Jag hoppar ner nu. Och TNT. Tänt var det här. K-
Cringe! Gröna laget är ute. Ricke! Andas! Du är ju så korkad. Som en flaska. Här har jag varit nu alldeles hemlig och... Så va? jag kommer få höra om det här i 100 år nästan. Ricke Boyd, sängen var ju faktiskt ute där. Käften! Vet! Jag skulle bara se så att mina tittare var med, säger jag. Eller någonting liknande. Nu är jag faktiskt långt hemifrån, kom jag på. Borde kanske gå hem, men ja, nu vill jag inte riktigt. Jag ska köpa lite mera grejer. Jag struntar egentligen i om sängen ryker. Jag ska köpa en firecharge också. Ute på rövarstråt. Nu ska jag ut och röva. Pink har säng däremot. De ska jag gå och hälsa på. De är ute efter mig tydligen. Kan jag gissa. För att... det är bara jag och Pink kvar. Nu är det tävling om vem som får ut den andra säng först. Var är Pink? Var har Pink sin bas ens? Här är grön. Är det där Pink? Nej, där är Pink. Hur ska jag komma dit på ett smidigt sätt då? Om jag bygger mig in till mitten eller går in till mitten först så ser vi sen vad vi hittar på där i från här. Vi samlar inte mera emeralder faktiskt. Oj, nu enderpearlar någon till mig. Till min bas. Nähä. Jo, det gjorde de visst, tydligen. Där får min säng. Just det. Trevligt. Eller så inte alls. Jag gissar ju på att hen har obsidian. Då hen är kaxig. Eller så är hen lika korkad som mig. Och är ute och testar att överleva. Bara för att hen kan. Så, försiktigt. Nu börjar jag ha få block kvar. Det var mindre trevligt. Det där är grå. Här är Pink. Nu ska Pink få se. Nej, nej, nej! Snyft! Det var ju så nära. Jag blir så arg på mig själv. Jag måste sätta på en lampa. Snyft! Alltså, vad frustrerande! Jag måste ta en godis för att vara så arg på mig själv. Alltså, det går inte alls bra idag. Sutta på en godis som... Jag blir så arg på mig själv. Jag hatar mig själv. Nu ska jag inte göra bort mig däremot. Hur många minuter är det kvar? 15 minuter. De här matcherna blir korta. Det där var dagens största fail. Kanske årets största fail också. Amazon kör vi på. Amazonas regnskog. Nästan. Nej, jag är absolut inte bra på Bedwars. Har aldrig varit, kommer aldrig att bli. Det vet ju ni som har följt mig en tid. Ska sitta och smaska för att jag kan. Nej, det ska jag inte göra alls. Det är så irriterande när folk smaskar.
Är det 15 minuter de har sängen? Alltså 15 minuter in i matchen som sängen försvinner kanske? Eller är det 14 och en halv någonting? Jag vet inte. Men det där var ju pinsamt. Alltså det där kan jag inte tolerera ens. Otroligt fult. Nu var första sängen ute av Alice. 38-47. Fult. Nej, jag menar bra jobbat Alice. Så länge det inte är min säng så är det är bra. Och vi tar armor så. Och så. Nej men så köpte jag en sån där. Men snälla Ricke, andas. Människa, vad sysslar du med? Folk. Du måste ju ha någonting lite mellan. Du måste ju ha väldigt få hjärnceller, Ricke. Mindre än vanligt. Hej på dig. Har du diamantarmor? Nej, det har du inte. Du ska dö. Spamklickar kungen. Jag. Där får Aqua. Synd att Aquas säng inte får tidigare. Då hade jag varit mannen som hade dödat. Drept. Tagit livet av. Så, försök att ta dig över det där du gubbe. 'Fell into the void. Bra jobbat. Jag tror inte att jag var den som fixade det, men ändå. Trevligt att du insåg att världen inte är stor nog för både dig och mig. Jag är så nervös, jag vill ju inte göra bort mig igen, nämligen. Pink har ingen säng, nej, just det. Röd är borta också, blå är borta. Grön är kvar, jag är kvar och grå är kvar. Nice. Alltså, kan vi komma överens om en sak, kära tittare? Vi pratar inte mer om det som hände i förra matchen. Det glömmer vi. Vi kan låtsas att det regnar. Ja. Ha, nu kommer grå. Då ska jag hjälpa honom från andra hållet. Nähe. Åh! Haha, jag fick en massa grejer. Nu ska jag köpa armor. Jag tog ut den gråa tog ut den lila. Det var en kedjereaktion. Nej, här ska man köpa armor. Här borta. Så ja. Sen kan jag också fixa. Så. Så, vi köper två stycken. Jag tar två stycken. Så de i bingo lott. Jag är vit. Jag, grön och grå är kvar. Grön och grå är ihop och grelar. Andas Ricke, du har för dåliga nerver för bedwars men ändå. Alltså jag hatar broar som byggs av ägg. Alltså otroligt fult. Jag ska låta honom jobba. Förresten. Han såg mig inte ens så. Låt han jobba. Aktivt. Nu var det min iPad som let. Det kan den också göra. Det var ingenting viktigt. Tar den grå och gröna. Väntas nu, var har den gröna sin bas? Jag är. Vad är jag? Jag är vit. Visst? Jo, jag är vit. Blir ju förvirrad med mindre. Jag skulle ju kunna ta ut den gröna sängen nu. Medan den gröna var frånvarande från sin bas. Det gjorde jag inte. Det var otroligt dumt. Aqua, gul och grön. Så den är några steg bort ändå. Då behöver vi. Ska jag våga göra mig ett försök? Vi provar.
Att försöka har ingen dött av. Jag har med mig en TNT. En dynamit. Bridge mode activated och deactivated och allt på en gång. Nu ska ni få se när jag står här och hotar. Och sen mitt i allt drar fram en fire charge. Nej, nu är den andra på min bas. Jag fick ner han. Dö med dig! Förmorrade unge! Nähä! Tydligen inte, nej. Just det. Alltså, jag blir så arg på mig själv. Vi gör så här, kära tittare. Vi tar en match till och sen avslutar vi oberoende av hur det går. Då hade typ gått... Rush is so much more fun than normal. Andas. Jag har timern på 30 minuter, så vi får se. Men vi avslutar ändå när den här matchen är slut. Så jag ska stänga av timern. Det kan jag göra nu. Litera Slayer har vi här. Framför oss, nu gick hen någonstans. Kan man också göra. Kanske det blev pissa hette. Bråttom att kissa. Left click. Aha, det kan man också göra, just det. Det var left click man skulle göra. För att bygga en bro snabbt. Eller? Nej, vad stod det? Back clicking. Nej, det funkar ju inte. Okej. Då bygger vi på det gamla klassiska sättet då. Det kanske är jag som inte fattar bara. Hur man ska göra. Jaha, det är så där. Ja, ah, men det var jobbigt. Vad fult. Det är alltså den där knappen man slår på som man ska klicka med. Och det är A för min del. Vi nådde inte ända fram. Vi får köpa mera ull. Ulla ska vi köpa. Eller så inte alls. Köp ett svärd så vi klarar oss. Ifall det kommer någon slafsig motståndare då vi ska ta lite diamanter. Det brukar kunna göra det ibland, så därför är det bra att vara på den säkra sidan. Så. Nej, vad säger jag? Rosa har vi där framme. Titrititi. Puff. Oj, fel. Så, vi köper två. Och så. Skulle vi kunna köpa lite armor? Kanske. För att vi kan. Det blir en liten tillfällig armor bara, men det går bra. Hebli bra. Som folk säger. Sans. Spappi. Aha. Men vad trevligt. Jag ska få besök. Jag ska gå hem. Det känns tryggt. Jag ska skjuta ner med en fire charge. Det är roligt. Speciellt när han blir så arg. Låter ungefär som Kalle Anka. Jag kunde inte skjuta ner med fire charge, jag hade inte tillräckligt. Jag ska gå upp på taket och vänta. Kan jag också göra. Haha! Dit for hans säng! Nu vet jag inte riktigt om jag ska fortsätta bygga. Det är någon med hopp potion.
Potion. Nu kommer han efter honom. Det här blir roligt. Hopp, hopp, bigalopp, hopp. Oj, vad han var stark. Nu kommer efter mig. Hej, hej, hej. Men, playing man. Åh, nej, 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 nej. Min säng. Det här är min säng. Åh, flyger. Flyg åt, pip. Censurerat. Du som kan flyga, flyg åt Fanders. Jag har inte ens köpa armor. Ja, hörni. Vad ska vi säga om det här? Alltså, Hamburg Julius har vi med oss här någonstans. Skatkat har vi också med oss. Vilka roliga namn. Ja. Pinky Wabbit. Aha. Stå still, jag hinner inte resa. Flocky. Det är också roligt. Boop, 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 boop. Ja, just det. Trevlig melodi. Vad heter det? Har vi fått någon låda? En stycken. Den öppnar vi. Så där som. Pling plong här och nu. Så ja. Jaha. Då ska jag ställa mig att stå och titta här faktiskt. För att nu ska jag avsluta dagens video. Vad ska vi egentligen säga om Rush version 2? Ja, hörni. Alltså jag har ju nog spelat lite off-cam som jag sa tidigare. När det har funnits tillgängligt tidigare. Men vad ska vi säga om det här? Alltså jag tycker nog det är ganska roligt. Men å andra sidan, jag är fortfarande bitter, det kanske hörs, över att det gick så hemskt dåligt att jag föll ner idag. När jag skulle bygga, lägga ut ett block och sen gå över. Sträck på sig. Nu har vi någon nere i bild. Nej, du ska inte stå här. Nej, men kom inte efter mig, jag ska avsluta en video. Snälla, trött individ. Det är så otroligt jobbigt. Sister, just det. Ja, men alltså, jag är fortfarande bitter för att det gick så dåligt att jag föll ner när jag skulle ha sönder en säng. Och sen också är jag bitter över att jag gick och förstörde. Eller gick dit som jag trodde att det var en säng, men så var det inte en säng där och så. Lite irriterande är det. Men vi ska lägga det här bakom oss nu. Vi ska inte gå och vara ledsna och sura och tvära över sånt som har varit, utan vi ska blicka framåt. Till exempel kan vi blicka framåt till fredagen. På fredag är det nämligen dags för det tredje avsnittet av One of Each, faktiskt. Och ja, så att jag tycker absolut att ni kan ta och kika in fredagens avsnitt av One of Each när vi ska fortsätta vårt uppdrag i One of Each's värld. Och för er som har missat så kan jag alltså avslöja att One of Each så är en Minecraft-serie där jag ska hitta allt. Ett av varje föremål i hela Minecraft. Och det är alltså alla föremål som fanns i Minecraft version 1.10.2. Så att, just det, lite sånt. Men att, tack så mycket för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Så ses vi igen på fredag klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha en fantastisk vecka. Vi ses på fredag. Tack för idag. Hej då!